Hej välkommen tillbaka igen det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom ekvationer. Ehm, ja, om du har din bok framför dig så det är i sidan 13 17 därför det här är matematik 2a så det började redan boken i väldigt väldigt komplicerad ehm, förklaring. Så tanken är att du kommer ihåg fortfarande dina, din, ditt matematik 2a att är ett, om är jag. men om du gör inte det så vi pratar lite sakta och eh, väldigt grund, då, grundläggande. Så Ekvationer har vi två sidor. Vi har eh, vänsterled och sen har vi högerled. Och Dessa två sidor ska vara lika. Okay. Så allting som händer i vänsterled, det måste hända också i högerled för att bli lika hela tiden. Det är samma sak som när du lekte med, eller kanske du leker fortfarande med gungbredden. så det går inte att, att leka eller gunga om den ena sidan är tyng, mycket tyngre än den andra. Så det ska vara balans så att det blir jättebra gung, gungande lek då. Okay. Så det är den som vi ska tänka hela tiden, vänsterled eller med högerled. Okay. Ja. och hur löser man ekvationen då? Vi ska börja med väldigt enkelt, till exempel vi har x plus 5 är lika med 3. Det vet jag att du vet redan i svaret på den här, men vad jag ska gå igenom nu är att du ska tänka hur man ska lösa den så att när det blir komplicerat så blir det enklare att lösa. Så till exempel här nu då, det om, du, om du ser plus 5 där eller att det är där med 5, ditt mål är att du ska befria x, alltså x är blandat med någonting men x ska vara ensam. Så det, det betyder att jag vill inte ha plus 5 där, för att göra den jag ska göra den till 0. För att göra den till 0 då subtraherar jag det med så att vi har, den här är 0 nu, så har vi x är lika med negativ 2. Okej, okay, kom ihåg det. Och Det är jättebra att titta. Det här är vår, vår försprångsekvation. Det är jättebra om du kan sätta in värde på x, till exempel vi har negativ 2 plus 5 är lika med 3 det betyder 3 är lika med 3. När vänster led och högerled är lika, det betyder att den här värden på x är vår rot, heter den, Rot eller lösning heter den. Okej, ska vi titta på nästa, är x med 3 är lika med eh, 7 till exempel. Då tittar du på minus 3 där och du ser att x, vårt mål är ju x är lika med någonting. Det är vårt mål, det vet du redan i svaret, jag vet det. Men det är jätteviktigt att du följer hur man gör så att när det blir komplicerat det vet du redan hur man gör. Så x är negativ 3 vill jag inte ha där, jag vill ha x ensam. Jag skriver en gång till så att det blir lättare sen för oss att se. Så jag ska göra den till noll Genom att addera tre till båda led. Inte bara på en, ett led. Nej, en led. Leder. Nej, ett led. <laughs> Ledet. Okej. Okay. Så. Då har vi 0 där nu. Så har vi x är lika med 10. Om du ska titta om du är rätt. Då sätter du in värde på x. så har du 10 minus 3 är lika med 7. Så höj är lika med 7, det betyder den här är vårt, eh, vad heter det, vårt... Eh, vår rot, inte vårt, vår rot eller eh, lösning. Vi okay? ska fortsätta. När det är multiplikation 3x är lika med 5 eller vi tar eh, 6 säger vi. Så ser du att när du ser multiplikation, alltså det finns ingen som säger det, så det måste vara multiplikation. Alla andra berättar man vad är det för räknesätt men multiplikation, man kan utesluta den. Okay. Så, vad ska vi göra? Motsatsen till multiplikation är ju division. Så vi ska se till att det är X är ensam, genom att dividera det med 3, båda led. Så ser jag att 3 dividerat med 3 blir det ju 1, så jag har bara ett x kvar, genom 2, eller lika med 2. Om jag har 3x är lika 6, så är 3 multiplicerat med 2 är lika 6, så 6 är lika 6. Det betyder att det här är min lösning eller min rot. Okay. Men vad händer om vi ser en division. Som ni ser här nu, det vet jag redan vad du ska säga för svar men som sagt igen, ta det lugnt. Men jag ska ber att, så att jag kan berätta hur du ska göra. Så om du ser division, du ska multiplicera istället. Den som finns i nämnaren det är den som du ska multiplicera. Så att den här blir 1 så har vi bara x kvar är lika med 12. Så om vi ska titta nu, x genom 4 är lika med 3 så har vi 12 dividerat med 4 är lika med 3 så är 3 är lika med 3. Det betyder 12 är vår eller lösning. Nu när vi har gjort den så ska vi komplicera saker och ting. Till exempel jag ska blanda här nu, jag har 4x genom 5 är lika med, plus 3 är lika med 11 då. Nu då blandar vi, blandade vi allting nu. Så när det här är blandat då, då blir lite komplicerad. Nu kan du inte säga att ja, jag vet redan svaret, så du måste följa den som jag har sagt innan. Vi börjar med plus 3. Där börjar du hela tiden titta på plus eller minus, det är den som du ska börja först. Så där plus 3 där. Då ska vi få bort den, vi gör den till noll därför jag vill inte ha den. Mitt mål är ju bara x eller lika med, det är mitt mål. Okay? Så jag vill inte ha tre där. Så jag måste få bort den genom att vi har fyra x genom fem, den här är noll nu, då har du åtta. Och sen eh, vi, vi, efter det så tittar vi om vi, det finns division, det är därför att täljaren är svår att hantera så det är bättre om vi kan bli av med den direkt. Så vi har är nämnaren det jag, nämnaren. Så vi har 5 som är nämnaren, vi ska bli av med den genom att multiplicera med 5. Vi ska inte subtrahera, vi ska multiplicera när det är division, vi multiplicerar. Så Det här är ett nu, och det här är ett också, så har vi bara fyra x kvar där, men det är lika med 40. Mm. Och sen nu har vi multiplikation, vi ska bli av med fyra också, genom att dividera båda led med 4. Så vår x är lika med 10. Du kan testa igen om det är sant, så vi har 4x genom 5 är lika plus 3 är lika med 11. Så vi har 4 multiplicerat med 10 dividerat med 5 plus 3 är lika med 11. Så har vi 40 dividerat med 5 eller 8 plus 3 är lika med 11, de är lika så det betyder vårt svar är rätt. Okej. Okay. Nu ska vi komplicera ännu mer. Vi titta på den här eh, uppgiften här. Då ser du att du har negativ istället. Okay. Några säger att ja, jag vill göra den till positiv, Då behöver du inte. Tänk bara den här att den, ska se, den här är plus 10 just nu, alltså det positiv, det är den som du ska ta bort. Okay. Så, vi ska göra den till minus 10, då är den 0 jag skriver där 0 så har jag bara två x där, är lika med 12 där. Mm. Och sen, vi ska dividera båda led med negativ 2. Därför att det är negativ, det är den vi, bli, vi ska göra den till bara x. Därför 2 negativ 2 dividerat med negativ 2 det blir ju 1. Så vi har bara ett x kvar. Men här det blir minus 6. Så om du ska titta på hur om, det, om vi har gjort rätt eller inte så har det 10 minus 2x eller lika med 22. Så har vi 10 subtrahera med 2. Multiplicerar med negativ 6 är lika med 22. Så har det 10 negativ negativ blir det positivt 12 är lika med 22 så det är redan att du har gjort rätt så det här är rätt lösning, det är lösningen. Okay, nästa. Här har jag gått igenom redan innan. Så jag ska inte gå igenom igen, det är bara två där. Men vi ska titta på några här nu när det finns x för är äh, på båda led, som du ser här, det finns X på båda led, ännu komplicerat. Men jag tänker att göra den till nästa delen därför jag vill inte att det ska bli här tråkigt. Så, vi ses till nästa del två.